den blåa ringarna ifrån RBK. Dani Boutagy. Tre gånger en och en halv. Second out. Första ronden. Attendez un instant, madame, filmez. Seconds out, andra ronden. Kevin, I'm blood. Thank you.
Seconds out. Tredje och sista rond. Jag bara sista nu. Kom igen, giv in den. Väldigt fint. Lägg emot den.